Ah, det var lite vandra i trädgården här. Ni får se. Där är hopp nära jag. Som är uppe till klockan 17 idag på helgerna så att säga. Här har vi fina blommor. Så fina gula. Ser man skjut lite av järnvägen där tågen kör. Som kommer från Norrköping och åker norrut och så vidare. Här är inte moster, här bor hon. Om man går in till vänster här. Så lite. Vi går på sidan. Ja, ja. Det gör detsamma. Men där. Så ser det ut. Vägen. Och det. Så är det. Och här går jag. Ja, då måste jag sträcka lite på benen med. Ja, så är det. Ja, ja. Och med det så får ni ha en fortsatt trevlig helg. Nu får vi se på de blommorna igen. Visst, det är det vackert. Ja, här står min kaffemugg. Fräskragar, garagen. Och ett uthus. Här bor det grannar.